Hej, sen har vi kommit till en ny video. Där ska vi titta på Finrods Cuphead-sång och den här förgasförbördelseffekten. Jag kommer att starta den. Så här är min första facecam. Så förlåt att det är crappy om det är något att titta. För den går bort, att den här vinnaren var jättebra. Klicka att man ska få 9,5 av 10. Hej då!